skrivvolymerna i liter och i grundpotensform. Så det är jätteviktigt att du ska veta att a upphöjt till negativ exponent är ett litet tal. Det är 1 genom a upphöjt till 1. Till exempel, 10 upphöjt till negativ 3 är 1 genom 10 upphöjt till 3 eller 1 genom 1000. 10 upphöjt till negativ 2 är ett litet tal också. Det är 1 genom 10 upphöjt till 2 eller 1/100. Så. Då är det milliliter. 1 liter är lika med 1000 milliliter. Så vi pratar om milliliter nu. Så har vi 5 genom 1000. 50 genom 1000 liter. Vi kan hämta den nu som tar bort nollorna. Så har vi 5/100 liter. Och vi vet att 1/100 är 10 upphöjt till negativ 2. Så 5 multiplicerar med 10 upphöjt till negativ 2 liter. Nästa. Vi har 9. 9 milliliter. Det är 9000 delar liter. Och 1000 del vet vi att det är 10 upphöjt till negativ 3. Så måste vara 9 multiplicerat med 10 upphöjt till negativ 3 liter. Jag skriver hela. Okay. Det ser ut som ettan när jag som skriver. 70 centiliter är samma sak som 1 liter är lika med 100 centiliter. Så vi har 70/100 liter. Vi kan få bort de nollorna där. Så har vi 7/10. Och 1/10 är ju 10 upphöjt till negativ 1. Så har vi liter fortfarande här. Så får vi 7 multiplicerat med 10 upphöjt till negativ 1. Liter.